SVB-kåren. Och genom åren har totalt 47 personer fått utmärkelsen. Som normalt delas ut under klubbens årsmöte. Dock, under de icke helt normala omständigheter och tider som råder, så kommer utmärkelsen istället att delas ut här ikväll av vår klubbdirektör Johan Strömvall. Vi har äran att presentera årets SBB-kåre 2020. Robert Robban Andersson och Peter Witzel! Vi börjar med motiveringen för Robban. För att under 2010-talet med stort engagemang och ett inkluderande ledarskap lett föreningen till oerhörda idrottsliga framgångar på seniornivå som inte har bevittnats sedan 1980-talet. Robert Robban Andersson. Vi går vidare. Motiveringen för Peter. För att i över ett decennium med stor hängivenhet lett föreningen samt stark bidragit för övertagandet av Täljehallen och genomförandet av GF-projektet och därmed lagt en stabil grund för framtiden. Peter Witzel. En stort grattis till er båda från klubben. Tack, tack, tack för era värdefulla insatser för SBBK genom alla dessa år. Och stor lycka i framtiden med vad ni tar er till. Håll i den applåden. Hej Anna! Hej! Nej, så var det nära, men det gick inte. Någon kommentar till matchen? En tuff och fysisk match verkligen. Jag tycker att vi ger oss chansen att vinna matchen, men det är för mycket individuella misstag som gör att vi tappar det tyvärr. Mm. Din egen del då? Du var foul i alla fall. Ja, bra. Precis. Fouls. Du är bra att försvarsarbetarna fann på nummer 22 där. Ja, men jag tycker att jag kan göra det ännu bättre. Ja, jag är, men hon är större än mig. Ja, hon är större än mig. Men det är det många som är. Ja, hur ser det ut nu då inför framtiden i tabellen? Nu är det EOS nästa, som blir nästan som en mästermatch för oss. Alla matcher som kommer vara väldigt viktiga. Men en sak i taget, först är det EOS som gäller. Tack så mycket och lycka till. Tack så mycket. Ja, Jocke, det var... gick inte. Det var väldigt nära, men... Ja, då var det surt. Då var det riktigt surt. Det kändes som att vi hade matchen med 5 minuter kvar. Sen hände någonting defensivt och vi började slappna av. Och de fick ha 15 poäng sista 5 minuterna. Det var... jag vet inte vad som hände. Hur ser det ut i fortsättningen nu då? Match igen på lördag borta mot EOS. Jätteviktig match där också. Sen Alvik hemma. Vätterbygden borta och slutar mot EOS. Behöver vi i alla fall vinna 2 matcher så att vi känner att vi har chansen. Avik och Luleå gäller göra extremt bra matcher för att vinna mot dem. Så det är det som gäller. Kanske så att vi första förlust. Nej, de förlorade igår. Eller i lördags. Då förlorade de mot Luleå. Men den andra, vem vet? Nej, vi kör. Siktar in oss på EOS nu. Yes, på lördag. Tack Jocke och lycka till. Tack så mycket.